När man skickar information så måste man också skicka en emotion. Alltså det går inte att ställa sig upp inför människor och säga att så här ska vi göra och budget är så och prognos är så och de här talen och vad det nu kan vara för. Man kan inte skicka bara fyrkantiga värden. Man måste fylla det med en känsla. Så att människorna där ute säger att Janne, jag hör vad du säger och jag känner verkligen vad du menar. Det är då du skapar rörelse. Det andra som är en förutsättning och som vi måste ta, det är ju att det finns två egenskaper som styr människor i alla avseenden i livet. Den ena är rädslan och den andra är kärleken. Och det finns ju fortfarande människor som tror att om jag bara skrämmer upp mina anställda tillräckligt mycket så får jag fart. Och det är ju fascinerande, för att hur många av oss känner oss väldigt kreativa, hur många av oss känner oss modiga, hur många av oss kommer med nya förslag, nya idéer när vi är rädda. Vi är nästan skrumpnöjda. Medan däremot när vi känner att vi får möts av kärlek, vi möts av respekt, vi möts av förtroende, och då törs vi. Och enda sättet att röra sig framåt och skapa den här konkurrenskraften och utvecklingen, det är ju att vi vågar röra oss fram. Så det kärleksfulla ledarskapet är avgörande för varje långsiktig utveckling och varje långsiktig framgång i företag i miljöposten. Och sen när någon sa så här att människor måste känna sig motiverade av vad man gör, känna sig en del av helheten, så är fortfarande historien om de två stenhuggarna väldigt viktig. Och det är de här killarna sitter nere i Bohuslän och hugger gatstenar eller byggstenar ut ur klippblock. Så går en gammal man fram till den ena och så säger han, ursäkta, vad gör du? Då säger den här mannen, ja, jag håller på och hugger såna här jäkla byggklossar ut ur de här stenblocken. Och tyvärr är det ju så att de flesta av oss hugger fortfarande byggstenar ut ur stenblock. Vi har inte fått något helhet. Och den andra killen, han sitter där och ser ganska glad ut. Och då går den gamle mannen fram till honom och säger, vad gör du då? Och säger, jo, du förstår, jag är del av ett fantastiskt team. Och tillsammans håller vi på och bygger en underbart vacker katedral. Någon ledare, visionär, strategisk, hade visat dem ritningen. Och alla visste var deras byggstenar skulle passa in någonstans. Och så skapar man den här fina, jättefina katedralen. Tack.